Både Jimmie Åkesson och Stefan Löfven försöker så split i Alliansen. Man är från båda sidor ute efter delar av Alliansen. Stefan Löfven han vill ju samarbeta med Annie Lööf och Jan Björklund i det här läget. Sverigedemokraterna och Jimmie Åkesson vill samarbeta med Ulf Kristersson och Ebba Busch Thor. Frågan är om Alliansen klarar de här spänningarna. Håller Alliansen samman eller kommer den här alliansen att eh, bryta ihop. Det vet vi ju faktiskt inte. Hur tuff eh, skulle du säga att pressen är på alliansen som då är relativt delad i två läger skulle man kunna säga framförallt i frågor om då hur man förhåller sig till eh, Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna och då framförallt kanske invandrings och migrationspolitiken. Eh, hur stor är pressen på dem? Ja, det, det är oerhört stor press på Annie Löv och Jan Björklund skulle jag säga. De sviker ju väljarna, sina väljare, om de sätter sig i knät på Stefan Löfven. Tar de klivet över och börjar förhandla med Stefan Löfven så kommer väldigt många väljare och bli förbannade tror jag. Lika förbannade kommer väljarna att bli om de sätter sig i en situation där de blir beroende av Jimmy Åkesson. För då har de också lovat väljarna att det ska de inte göra. De vill ha en alliansregering men det är ingen enkel situation det här. Det är oerhört spännande i svensk politik efter den dramatiska valnatten.